Vi har sagt hej då till civilisationen. Vi ska nu spendera över en månad på havet innan vi kommer fram till Marquesasöarna. Vi är inne på dygn 4 och vi är i höjd med Ecuador kan vi säga. Och har bara ett par grader kvar ner till ekvatorn. Häng med så berättar vi om våran första vecka till havs på Stilla havet. Är det sista gången vi ser land på ett tag eller? Ja, det kan ju vara det. Så det passa på att känna jorden under fötterna. Det blir en lång segling. Och vi har ju haft lite motgångar också på båtteknikfronten. Såg ut som vi skulle bli utan reservgenerator ett tag. Det är ju ganska otäckt. Men nu så kanske vi är på gång igen. Så förhoppningsvis är vi härifrån om några dagar. Det är ju rätt mycket åska här och dåligt med solljus. Så då funkar inte riktigt våran kraftgenerering som den ska. Det blir några turbulenta dygn tror jag innan vi kommer ut utanför det här liksom, ovädersområdet. Så de blir nog tuffa men sen blir det nog bra igen. Barnen ser ut att njuta i varje fall av en strand. Har ni det bra? Ja, Eriks borrsåg gick sönder. Borran är hård här. Nils borrar där och Oskar han fäktas mest tror jag. Jaha, det blev en vända med huckan också. Ja, och det blev lite längre än det var tänkt tror jag. Men jag fick i alla fall inte slut på batteri så det är alltid någonting. Får vi ladda den också? Det är mycket som ska laddas nu. Precis, så ingen solel och ladda den på. Nej. Så det är typiskt. Ja, vi har kört generatorn här tidigare idag. Det behövs. Ja, men det var ju bra att du gjorde det för vi såg att det kom stora sjok i vattnet med beväxtning. Och sen är det de här små gulliga räkorna som sitter fast. Man kan se att de rör sig lite grann. De ska gå loss från ett ställe på båten så fäster de sig fast liksom bara ner sen. Men det var luriga. Det är dags för lunch. Ska du äta räkor eller vill du ha det vi äter? Jag vet inte. Kanske lite förrätt. Ja, du kanske redan haft det förrätt du. Ja, vem vet alltså. Ja, bra jobbat. Vi börjar ticka av listan i alla fall. Det gör vi. Du bara gör rent allting från räkor. Ja, nu har du har fått ett så fint smycke av Erik. Och vi håller på och kör till sista tvättmaskinen, torkar den. Börjar du känna dig redo? Ja, nu är jag redo. Åker vi imorgon? Ja, jag tror det. Jag letade precis fram motorselen, så nu är det säkert på den också. Ja, nu är det lite guppigt och skumpigt här, men imorgon kanske vi kan ta ner jollen och hänga av jollemotorn. Precis, spara lite på Daverton. Jag gjorde ett halsband till pappa och jag ville vara pappa så det blir glad. Blev han det då? Ja, jätteglad blev han. Vad gör du nu då? Ett armband till mina barn. Ja, vi kom ju på att de kanske också ville ha presenter när vi är halvvägs över Stilla havet. Ja, men vi har en sak som inte ville ha Lego som vi fick, men då fick de ett armband som de ville ha. Vilka färger är det på det armbandet då? Diamantpärlor som där ljusblåa. Samt små
Då tror jag ju Björne och dina nallar blir glada. Ja. Gosedjuren. Jaha, ska ni sätta upp en lista? Ja. Så kan du hålla i den? Kan du... Ja. Kan du hålla fast den? Jag håller upp den. Någon är hälsoansvarig. Vad jag minns. Ja, och jag är dagansvarig. Dagansvarig? Ja! Hur många dagar vi står där? Perfekt, ska du göra ett kryss för varje dag? Ja, det står jag. Men den första dagen så står jag en etta. Ja. Men mamma, innan vi åt dig så sa jag väl sista ettan. Ja, ettan är när vi åker. Nu ska vi se här då. Okej, Nils, vad är du ansvarig för då? Jag måste se det här. Står här. Ja, pappa, mamma, Oskar och Nils och Erik är ansvariga för olika saker här när vi ska segla över Stilla havet. Känner ni er bekväma med era arbetsuppgifter? Ja. Bra. Och så har vi satt den i en höjd så ni kan se också. Kan ni gå och titta där vad ni ska göra varje dag? Hallå? Nej. Är det sista förberedelserna nu? Då har vi stilla vatten så att vi ska försöka lyfta av jollen. I alla fall jollemotorn. Ja, precis. Jag är lite trött, jag har inte sovit något bra i natt. Det var någon båt som granne som fick för sig att köra generatorn den natten. Ja, en sån här arbetsplattformsbåt. Stor industrigrej. Ja, ska vi köra? Prova och se om du kan orka hissa jollen då, eller jollemotorn i tvåslaget. Jag provar. Det är väl ungefär lika tungt som att hissa hela i fyrslaget, men ja, vi provar. Ja, nu lämnar vi Pärlöarna här bakom oss, eller på sidan om oss. Och vi kryssar fram här i 6,5 knop. Nu har vi fått riktigt fart. Klockan är 2:30 och det är tisdag den 16 juni. Vi kastade loss klockan 11 idag och det första vi såg var lite hoppande delfiner framför oss. Jättehäftigt. Och man blir som alltid glad av det. Sen hade vi lite... Ja, det var en svår vind i början, det var inte så mycket vind alls och vi har motström. Så vi fick köra lite motor i 1 timme. Men nu som sagt då, så har vi fått igång lite vind så det är superhärligt. Men det är ju inte så som prognosen säger. Så att, det var väl lite som vi hade väntat oss. Det är väl egentligen bara att ge sig iväg och så får man se hur det är och hur det känns när man kommer ut hit på havet. Vi har en tysk båt Stellar framför oss. De kastade loss 1 timme före oss. Så att nu är det lite kappsegling. Nej, men det är också en familjebåt. De har en pojke på 9 år så vi har haft lite kontakt här så det är kul. Så de ska också mot franska Polynesien så det är skönt att ha lite sällskap. En båt lämnar senare ikväll eller imorgon bitti, de hade inte riktigt bestämt sig. Och den andra lämnar på torsdag. Så att vi är några båtar i alla fall som är ganska nära varandra. Relativt sett får man väl se när det är en så lång sträcka som att ta sig över Stilla havet. Nu är vi i varje fall igång och det känns spännande. Men det händer ju ingenting med snitt av grusstenar. Kanske se om den ska bröda mer. Ja, det var ett fisk första dagen då. Ja, som det verkar så. Det var inte isat. Nej. Taggade på fisk? Ja. Men den har ju vassa tänder. Ja, den hade vassa tänder. Ja, det kunde man se. Väldigt vassa. Ja, vi får kolla upp vad det var för fisk och se om vi kan äta den ikväll kanske till middag. Klockan är väl snart 5 här så det passar ju perfekt. Vi kan ju kolla ut för vi har ju en... Ja, kolla i fiskboken. Ja, Jag ska lukta. den var lite prickig. Eller kolla på, ja, om du vill. Gulprickig med blå överkropp.
Ja. Jo, jag tror att det är en spansk makarell. Och vi kollade i boken vad den hette och hur det såg ut. Så nu hoppas jag att det var samma fisk vi fick. Ska vi kolla på fisken här då? Den var sådär prickig. Ja. Man hällde ju ut fisken. Så en spansk makrill. Nej. Spännande! Ja. Ja, vi fick upp en spansk makrill här. Och som ni ser i munnen så har den precis ätit en bläckfisk. Så den har liksom inte hunnit svälja bläckfisken innan den var på vårt drag. Så den måste ha varit riktigt hungrig. Men det här är väl en lagom storlek för oss att äta till middag, tror jag. Får gå ner och ta hand om det här. Får Niklas ta hand om seglen här, tror jag. Det är lite hårt just nu. Det är lite hårt precis här just nu så det var lite dåligt tillfälle kanske. Men så är det. Ja, bara lite tråkigt. Där kan ha med. Tredje fisken hörni. Men tredje fisken på en dag. Woho! Nej! Ja men den är ju, ja. Den är större. Den är större, ja. Den är värd att ta. Den är värd att ta. Den är värd att ta. Behöver du hjälp eller ska jag gå ner och laga mat? Jag har nog lärt mig en del av... Och den där var stor. Ja, nu är det dag 2 här. Vi har haft helt stiltje idag nästan, så vi har kört motor hela dagen. Har fått lite napp, men det har släckt. Så ingen fisk, så idag blev det kyckling till middag. Kyckling med jordnötssås och zucchini. Med ris. Så ja, Niklas har lagat maten idag. Jätteduktigt, så det smakar gott. Så jag spelar spel också. Ni har fått ett tillägg till Carcassonne. Så vi har spelat med flodexpansionen och vi har spelat Ubungo och med bönder. med bönder, ja precis. Vi har läst bok, löst korsord, sudoku. Ja, vi har gjort allt möjligt. Vi pysslar och Erik har haft gympa också. Sprungit loss här. Så dagarna går på än så länge. Badar vi mitt ute på Stilla havet. Passa på när det är stiltje. Och solen tittar fram idag. Vi hade ju regn och åska och motorgång hela dagen igår. Så att det här sitter fint. Och njuta lite. Snart får jag sällskap av resten av skaran barn. Ja, det har blivit mycket motorgång. Ja, tror vi har räknat till är det 20 timmar. 20 timmar motorgång nu. Så nu får vi väl försöka segla fram, njuta av att det är lite stiltje och att vi inte rullar superduper mycket. Det har ju tyvärr varit så att det har varit lite för rulligt innan. Och det har varit svårt att ta oss fram med segel. Och lite oväders... Ja, vi ville väl också ut ur Panamabukten där det värsta ovädret är. Men nu har vi gjort det. Ja, det var riktigt skönt att stänga motorn nu. Jag är längst bak och håller koll på linan. Så vi får inte vara längre bak än mig. Det var trevligt med en badtur. Du och jag, vi provade ju simma tillbaks i 1,5 knop. Ja, och det och 5 meter. Och det tog lång tid. Det var lite strömt. Ja. Men du var duktig. Det var lite strömt och båten rör sig framåt lite. Men det här förlåter ju en hel del. Vad säger du? Det här förlåter ju en hel del. Ja. Vi passar på och njuter. Ja. Och blir rena och fina också. Är det kul att vara på Stilla havet? Ja. Nu har vi gosat lite också. Ja. 1,5 knop, det tar ett tag innan vi kommer fram, men vad gör det? Vi njuter längs med vägen. Aj. Ja, då fyller vi på tankarna. Ja, det är lika bra att ha det i stora tanken och inte i dunkar på däck. Så, det är bra, så länge man kan ska man försöka förhindra att det blir sloshing i den stora tanken. För då far liksom, om det är någon sån här påväxning, alltså typ dieselbakterier, alger liksom så
kommer det att riskera eller öka risken för plötsligt motorstopp då. Och vi har ju kört ungefär 24 timmar motor nu, så att det får nog plats en hel del. Kanske 2 dunkar kan vi tanka. Ja, precis. Något sånt. Passa på när det är stilla också så att det går lätt att göra sånt här. Vi tror vi har dragit ungefär 3 liter i timmen på 1500-1600 varv. Vi kör ju en hävertpump för att tumma det här, och det är skönt att inte behöva stå och palta med. Det är en ganska tung dunk, alltså 20 kilo liksom, och så rullar den en hel del. Så det här är mycket smidigare tycker jag i alla fall, tycker vi. Jag tycker som du, så vi tycker så här. Det tar lite längre tid, men det kan vara värt det. Vi har ju tid. Just det. Så. Ja, nu har det gått en vecka sedan vi handlade och jag gick en rond här i kylskåpet och kollade alla grönsaker. Och broccolin börjar bli lite gul, så att då ångkokar jag den och sen så stoppar vi den i kylskåpet, så håller den en vecka till. Så det är lite så vi jobbar här med att få fortfarande ha färska grönsaker. Man får se över dem och förvälla dem och förvara dem på lite olika platser. Jag brukar också kolla där uppe i näten hur frukten ser ut där, och när den börjar bli mogen så har vi faktiskt nu lite plats i svalen. Vi har ju ätit mat i en veckas tid, så man får jobba runt lite. Och till lunch idag blir det lite ägg, för det är väl också så att vi köpte på oss ganska mycket ägg. Lite av det har vi i kylskåpet för långtidsförvaring, men vi har också ägg framme i rumstemperatur. Så att nu tog jag äggen som har legat i rumstemperatur, försöker koka dem så vi får lite ägg till lunch, och det blir en grekisk sallad också. Här, det ska bara fyllas på med lite oliver, så har vi en grekisk sallad också. Det blir en lite lättare lunch idag. Så har vi fiskelinorna ute, hoppas vi kanske får en fisk. Annars har jag reservköttfärs i kylskåpet som vi kan använda. Så det är också så, plockar upp och förbereder, plockar upp från frysen så att vi alltid har någon protein i kylskåpet som vi kan ta fram ifall det är så att vi inte får fisk. Vi hoppas ju på det, men man vet ju inte, kan inte räkna med det i alla fall. Så nu är det snart dags för lunch här. Det är torsdag och det har alltså gått en vecka sedan vi handlade, och vi är inne på dygn 3 av våran segling. Allgemeines Anruf. Jetzt muss alles segeln. Jetzt muss alles segeln. Motorn abgeschlossen, bitte. Über. Attention, tout voilière. Maintenant, c'est seulement des voilières, s'il vous plaît. Du kanske ska börja med ställare. Kör på low. Fan, visste det var någonting. Så här när man ska vara rolig. Ja. Jag har slut batteri. Fan! Scheisse! Kom in, ska dansa! Det är segeldansen. Solen skiner och vi har fått upp seglen. Och vi seglar i 6 knop. Och vi har en bodyboat som är på anropsavstånd. Men vi sätter ju segel här för 10 minuter sedan och gör 5,5 knop på det. Men de tyckte inte att det var riktigt sådär 100. Vi kryssar ju och de har en katamaran och då kan det vara lite känsligt. Man får inte säga liksom att ni... Ja, ni förstår. Det är snart midsommar och man ska vara snäll, så jag ska gå och försöka bjuda våran gäst på lite chipkakor. Tror du han kommer ta emot kakan? Kanske. Får en enkel choklad och kakor. Ska vi se då? Han har lagt den på bänken eller på, vad ska man säga. Han har lagt kakan där. Hur man tar den.
En björn? Ja, men min andra björn är större än den här björnen är. Just det. Och så tar jag 3 sådana här björnar. Men efter den här björnen så tar jag 2 till sådana här björnar, likadana. Vilket projekt över Stilla havet, va? Ja. Men nu när jag ska göra det uppe är det väldigt svårt det uppe. Ja, jag kan hjälpa dig snart. Ja. Det var ju lite halvsvåra projekt som kanske kräver lite hjälp. Hur går det för dig, Oskar? Det är rätt så svårt. Vad ska du göra för något då? En papegoja. Ska du visa kartongen? En sån? Ja. Tror du kommer klara det då? Säkert. Det tror jag också. Och jag ska virka en sån här. En leopard? Ja. En katt. Ett kattrovdjur. Och vi har börjat idag, vi har ju många dagar på oss. Och den är ganska stor. Ni är jätteduktiga på att virka ju. Jag är mer varm än Oskar. Man behöver inte tävla mot någon. Kroppen, ja. På kroppen. Jag ska ha vingar också. Ja, de ser lite olika ut det där djur ju. Behöver du hjälp, Erik? Ja. Då hjälper jag dig då. Säger vi hej så länge så ska jag hjälpa till här med barnen. Så syns vi en annan dag. Yes. Japp. Vi har flera som får lyssna på de nya björnarna. Som är jättesmå. Ska de också lyssna på Bamse? Ja, det sa de. Och den här sista, den glömde jag. 3 sådana, har du gjort dem själv? Ja, men mamma hjälper mig lite så. De är jättefina. Ja. Vad heter de då? Jag minns inte namnet på dem. Men Teddy, Kalle ja, och så var det en tjej, va? ja, det var det ju. Jag tror den hette Filip. Aha, okej. Nej, tjejen heter ju Lilly. Ja, Lilly, så var det. Ja. Och så har du din stora björn också, va? Ja, Björne. den är här. Och den är alla de här 3 pappa. Ja, har du blivit farfar då? Ja. Vad roligt. Men jag är pappa jag är ju Björnes pappa. Ja. Men Björn har bara blivit 10 år så han är 1 år yngre än mig. Så Vet du vad det är för dag imorgon då? dag 4. Ja, dag 4. Du är ju ansvarig för antal dagar och kryssa färdiga på tavlan. Ja. Men ni ser alltså att det är så här. Har du kliat lite där? Är det Nej, det värmeutslag? är bara värme. Ja. Det är hit från Men min värme. vi kan ta på en fläkt, kan vi göra. Ja. Och så ska vi läsa Bamse godnattsaga. Ja, men Nathan, Ska se. Här! men mamma, kan du... Här är den, har du valt den? Ja, det har jag. Men kan du hämta fläkt, mamma? Jag kan inte ha en fläkt. Ska vi säga godnatt till alla följare också? Ja. Även till här, ska de vara med och säga? Okej. Godnatt. Godnatt från oss alla Björnar och Erik. Och godnatt. Ja. Och godnatt. Och godnatt. Imorgon är det faktiskt midsommar, så Ja, det är och lite godnatt. speciellt dag. Ja, godnatt! Ja, vi har en sjösjuk liten kille här. Det är ju tufft när det slår om så här och även om vi är inne nu på dygn 4 så är det inte så att sjösjukan lägger sig, för vi har haft lite olika sjö och nu är det ganska stampigt för vi kryssar mot sjön som är väl, vad är det nu, i alla fall 1 meter hög är den. Så det gungar en hel del så man blir lite sjösjuk. Jag var lite sjösjuk i morse och nu är det Erik som kändes lite dålig. Vill du säga något, Erik? Nej. Ja, vi hade ju en lite trög start med tekniska problem och utmaningar. Våran generator, alltså elverket som vi har ombord, det portabla, det beslutade sig för att inte rocka, och det är också en sån där dealbreaker som gör att vi blir väldigt nojiga om det behövs el och inte våra solpaneler ger någonting, så då
då måste vi ha någon form av liksom redundant system för det. Och den här lilla röda generatorn var ju våran livlina kan man säga. Vi har varit lite oroliga för vädret under den första veckan här. I Panamabukten så har vi sett att det är mycket åskväder och mycket stiltje. Det kan gå veckor emellan att det faktiskt blåser enligt väderleksprognosen. Så vi sa ju att vi struntar i det och vi kastade oss iväg ändå. Och mycket riktigt så hade vi vind så länge det var termiskt drivet av typ sjöbris ungefär. Och lite tratt över land. Men sen när vi kom lite längre ut så dog det av och vi hade väl nästan 2 dygn helt och hållet för motor. Nu när vi är i höjd med Ecuador då, så har vi kommit ner till den här gränsen där det börjar på att blåsa oftare i alla fall. Tyvärr lite motvind så vi har kryssat hela dagen idag. Lite in mot Ecuador och även Colombia då, och sen gjorde vi ett slag nu då och är på väg ut igen. Och ett tag så bar vi faktiskt upp med kursen mot Galapagosöarna som vi i och för sig ska försöka ta oss strax söder om. Men det är en ganska lynnig dag med tanke på att vi är mitt ute på havet här så är det väldigt mycket byigt och vridigt. Så vi får sitta som klistrade här vid rodret och det är inte mycket rast och ro. Dessutom så är det en väldigt stampig dag på sjön då. Eftersom att det är en massa dyning som kommer in från yttre Stilla havet och sen då kombinerat med vindvågorna som kommer från samma håll just nu. Så då stampar det en hel del. Idag är det ju faktiskt midsommarafton, så glad midsommar på er. Tyvärr har ju vi idag inte fått igång våran Starlink-anslutning, så vi har ju inte kunnat ringa hem till våra nära och kära och önska glad midsommar. Och det är jäkligt tråkigt. Och det är inte första gången som det krånglar. Vi tror att det beror på att båten rullar så pass mycket så att den inte liksom får kontakt med satelliterna. Så vårt midsommarfirande har ju i princip bestått i att försöka få fram mat på bordet och ta tag i navigationen nu då, när autopiloten varnar återigen för vindskifte eller att den inte kan hålla kursen. Men det ska ju dock sägas att vi ändå använder vindrodret på autopiloten, så vi behöver ju inte hålla i ratten hela tiden. Men däremot så är det ju känsligt när vi kryssar och vi försöker ta så mycket höjd vi bara kan här för att komma fram så fort som möjligt. Det var dessutom en liten grej i prognosen för kommande veckan där det eventuellt skulle bli ganska blåsigt och rätt så hög sjö utanför Galapagos då, som kommer söderifrån. Så vi hinner ju gärna fram och förbi Galapagos innan det händer så att säga, om det nu blir så. Vi har ju lärt oss här att väderleksprognoser det är bara en prognos. Och en del de ritar upp sådana här seglingsbanor i någon app som typ Predict Wind. Där de så tror sig kunna stäva efter den hela vägen fram till målet. Men på en 4-5 veckors seglats som det här så kan man väl säga att jag tar nog det med en nypa salt i alla fall. Vi är oerhört glada att det har gått så här bra för oss ändå. Det är ju såklart jättejobbigt att gå för motor, speciellt när man ska sova där nere. Men vi har gått på lågt varv, det har inte varit så högljutt ändå. Med lite kuddar välplacerade i ungarnas rum så har de faktiskt kunnat sova i akterhytterna även fast motorn är precis bredvid då. Och vi har seglat när det har gått och annars har vi lyckats i alla fall hitta en mäströmsfåra. Så vi har nog inte gjort av med mycket mer än 80, 90, 100 liter kanske max. Och nu tror jag ändå att vi är ute i den delen av havet där vi inte kommer behöva använda motorn så förskräckligt mycket mera. I höjd med Ecuadors norra gräns då, så är som en magisk linje där det slutar blåsa. Eller börjar blåsa i vårat fall då. Och vi är alldeles snart där. Men vi är inte riktigt framme än, så vi räknar med att det kanske dör av här. Även fast det har varit riktigt bra med vind under hela förmiddagen och halva eftermiddagen. Så fort som vi kommer ut i sundet mellan Galapagos och Sydamerika då, så tror vi att det kommer att bli bättre vind och att det kommer vrida upp fördelaktigt för oss så vi kan segla kanske mera halvvind och inte stampa så mycket i sjön då. Glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Så ses vi nästa vecka igen. Hej då!